VH Bil finns i Kungens Kurva och är återförsäljare av Mercedes-Benz person- och transportbil. Smart, Jeep, Lancia. Vi har ett stort lager av både nya och begagnade bilar. Behöver du hjälp med din bil så är vi en auktoriserad verkstad. Och våra mekaniker utför endast kvalitetsarbeten. Välkommen att besöka oss.